här är bara clear round. Och där börjar den. Ja. Fyran är det rosa här. Så ut i hörnorna, ut, så. Man behöver inte ha som hastighet, man har den då. Perfekt. Det kommer jag inte. Lugn. Rebecka hade 40 tidpoäng. Vi dömde ju tempo och rytm och följsamhet och hälarna ner och händerna stilla och allting. 40 poäng, det var mycket. Och sen hade vi, Karin hade 33 poäng och Isabelle 31,5. Och alla var ni felfria. Det är ju en bedömning som heter A4. Måste man vara felfri 40% eller minsta antal CL och sen delar man upp med poängen. Så att det är ju en bedömning som inte har varit så jättelänge. Så förut så drog man ju av fel och sånt, men det gör man alltså inte nu, utan felfri eller 40%. Antal CL 40%. Det gjorde ni jättebra, grattis, ett stort järvar i galopp, lite applåder. Så har vi hennes klocka där. Eller ta 2. Eller så tar man 2 ärvar.